Hej och välkomna till ett nytt online-avsnitt. Idag har vi Micke, men man hör honom inte särskilt bra. Så vi får se hur det går. Men vi hoppas att man kan höra honom så. Jag vet inte heller om han hör mig så himla bra, men jag tror jag. Jag hörde något lite ljud då som jag var. Men inte mycket. Och vad vi håller på att göra då är att vi bygger en borg åt Micke, för han vill så gärna ha det. Okej, jag hör Micke då. Och jag skulle ha med design. Micke, jag måste säga att du får väldigt perfekt utsikt över muren här. Väldigt bra. Och den här ligger ganska perfekt. Det kommer ju vara där inne. Vi får se på videon så här. Som ingången på den här sidan kommer vara. Nu ska vi se om vi kan göra det här bättre på något sätt. Jag ska bara ha rätt att testa designen nu. Micke? Ja? Ja, nu hör man dig. Nu får YouTube höra ditt härliga skratt. De här murarna, man ska kunna gå på dem, va? Ja, det ska man väl kunna, eller, ja, visst. Ska de gå in i borgen, eller ska de gå runt, eller ska de gå in i tornet, eller ska de gå runt tornet? Hur menar du? Ska de gå liksom in i tornet, och ska man gå fortsätta där på muren? Ja, så det blir en sväng in i tornet. Där försvann de igen. Och då hänger jag bara. Kan jag få trappsteg? Trappsteg? Om du är riktigt snällt. Nadia. Jag bygger någon riktigt ful uppgång här. Ja, så jämpar du dit. Du kan få det. Var det samma du vill ha? Ja, trappsteg. Okej, men då får du de här också. Om du ska vara så himla tjatig. Bara? Vad sa du? Jag är 29 prenumeranter på YouTube. Tack, tack alla prenumeranter. Carl. Ja! Carl! Varför fick jag bara 4 trappsteg? Jag vill inte ha mer. Men uppe i det här tornet finns en crafting table, så du får komma hit om du ska kräva mer. Det är designen. Ja, men då får jag väl göra det då om du ska ha någonting till designen. Jag sa bara att det finns en crafting table här och du får ta hand om mina egna figurer. Jag tror att ni hörde lite rundgång där. Jag blev lite rädd att det var något konstigt, men det var tydligen den här saken. Lite eko på grund av spelen från 2 enheter. Här får du dina 16 andra trappor då.
Var det inte du och jag som pratade om detta att du har på dig alltså diamant nu och ändå kan du röra dig supersmidigt? Det är så himla sjukt. Nej, man kan inte komma upp där. Nej, nej. Du måste vara smart man. Jag flyttar bara ner i där och rör diamantrustning så... Himlas inte på det där sättet! Jag visste att du skulle göra det. Så jag tänkte säga att det är lite överdrivet att flytta ner någon från en från ett svävande torn bara för det där lilla. Men nej. Om att flytta ner dig från en svävande torn. Du flyttade ner mig från en svävande borg. Tycker om att flytta ner folk från svävande borgar. Ja, det... Ah, jag ramlade också ner från den svävande borgen. Alltså, jag tappar bara 3 liv. Ja. Jag mår inte du så bra att ha, men visst är det inte. Hur har du tänkt att man skulle komma upp i det här? Ska man behöva Ender Pearls då, eller? Ja, ah, det var, ska man en skattkista där det ligger Ender Pearls, där nere. Okej. Okay. Och hur går det med försingas lagar och hur är det? I det här bygget. Fysikens lagar går. Ja, hur har du tänkt på fysikens lagar? Jag tänkte med att det här kommer falla. Ja. Nej, det skiter jag i. Den får vi falla då. Men om inte vill falla. Ja. Men då blir det ju ingen svävande torn och inte det hela tanken med den här. Ja, men då får du fäll. Men jag följer redan så du kan ju inte klara det. Nu är jag helt bortkommen. Jag vet inte åt vilket håll som muren ligger. Okej, där är den. Det är nog muren hitåt. Får en känsla. Ta med dig sten. Nej, det var så. Åh, en påskkyckling. Det är då Imaks påskiga släkting. Jag vill 2 stycken påskfjärrar och inälvor från dem. Det är bevisat i Minecraft att kycklingar är onda. Men jag vet en kyckling som inte är ond alls. Är inte ond? Jag tror att han sitter och kollar på den här videon just nu. Inte jag. Eller okej, det kanske han gör. Det är just nu då, men just nu när vi säger det till honom. Jag tror att den här kycklingen sitter och kollar på videon just nu och... Jag hoppas att han tar av sig vad jag säger, för han är verkligen en skitgrym kyckling. Däremot kling? Ja. Nej, men han är väldigt schysst. Och sen har vi ju den här Grim Reaper då, den är också ganska schysst. Nej, men den är också schysst. Blaze. Råd. Och så kör ut någonstans. Ja. Jag grillar lite sten när jag ändå är här borta. Ej. Nej, det är inte okej. Ej. Sluta okeja mig. Sådär.
Där har vi Otto också. Han har ju på med sin sak. Har du sin hjärn på mig också? Tror du? Ja, förlåt, men alltså jag måste verkligen ha sten. Ja, jag kan... Jag håller på att grilla sten nu. Men det är inte sånt sten du ska ha, va? Det är kuller, va? Eller? Ja, kuller. Jag slänger in lite saker i min kista. Kommer jag? Nej, du ska inte komma! Där var den sista kistan. Ja, nu har vi sten så det räcker det bra. Så nu har jag en inventory-sten. Nu ska jag också ha en inventory-sten. Du har tagit från den här först, va? Nej, det har du inte! Då får du inte ta från den här. Vi måste ta från den här först. Kistan. Jag tog ju den andra skattkistan. Ja, men du måste ta ur den här först då. Det som jag öppnat nu. Nej, inte på YouTube något. Otto satt och skrek, jag vill ha diamond på YouTube typ en halvtimme. Och han uttalade diamond väldigt tråkigt och långt och trist. Jag vill ha en diamond! Satt han håll på i någon halvtimme. Nej, men... Typ 5 minuter. Där! Tack. Nej. Hej, varför har du game mode? Förlåt. Okej. Okay. Vi kommer behöva flytta upp tornet en bit. Eller så får vi flytta ner muren en bit. Om du bygger på tornet så fixar jag muren. Okej. Muren kan ju inte bli högre, så den får bli lägre. Är det okej om muren blir 2 blocks lägre? Och sen 2 blocks högre? Oj. Nu tänkte jag fel. Igen. Men det är ju för alla på YouTube jag gör det till en sån. Bor i staden, han bakar kakor mest hela dagen. Han bakar stora, han bakar små, han bakar några. Ja. Nu måste jag ju sätta en sensor på hela det. Jag menar, tänk om låten, alltså inte får vara med på YouTube. Man får inte sjunga låt om man inte namnger utgivaren. Om man har tillåtelse från den som skapar låten. Ja, en låt som jag skulle sjunga typ små grodorna är lustiga att se. Om du ska säga så måste jag skriva vem som har skrivit låten och allting. Okej, inte små grodorna och inte sockerbagare då. Inte någon låt. Inte någon låt då. Om du inte har skrivit någon. Ja, inte om jag. Okej. Men där tar jag också inget låter. Jag försöker sätta sig så bra. Med trappsteg. Vill du ha trappsteg? Ja. Gå upp i första tornet då. Ja, för jag
Och vi har ju mer torrt, men då är det inte något. Det pallar inte, så vi ska säga. Det pallar inte det, pallar inte det, pallar inte. Okej, okay. Just det pallar, kan man säga. Det där är något du skriver själv, eller? Och i vilket fall sjunger den ändå inte, den låter förskräckligt. Typiskt. It's the ground to hold. Hello. The ground to hold. Nej men, typiskt. Jag kan bara inte sluta sjunga den här. Halleluja. Det är lugnt, jag kan sätta på sensor. Vad det heter. Det är jag stänger av ljudet för typen. Om du vill ha en process, annars får du skita igen med den. Men om du vill ha den så är det helt okej för mig. Alltså. Ja. Så jag menar inte att du inte får vara död. För det. Vad babblar de? Jag menar att eftersom du sa död så tänkte jag att du kanske ville vara död. Så jag sa död på dig själv, då är det vad du sa. Men det spelar ingen roll. Men då såg hon inte, så då fick jag tanken att du kanske inte ville vara dum ändå. Och eftersom det är YouTube så ska jag nog inte vara mer så här skumt. Jag har redan tänkt ut min 50-prenumeranters special och min 100-prenumeranters special. Jag tänker ut många specialer! Ja, jo, det gör. Nu var det någon som gjorde dag. Men det regnar fortfarande. Jag gillar vem som gjorde dag i den där. Bara när man inte hör det. Och det tror man gör nu. Inte. Var den här början? Vad sa du? Sa du att jag skulle få en purjelök? Det är något fel på den här början. Eller det där tornet då? Vilket? Det är där jag står vid. Vad är fel med det? Man går alltså. Så vad? Vi ska bygga om tornen. Ja, men inte riktigt så. Hugg inte bort det resten. För vi ska bygga som på de här. Flytta på det. Flytta på det som en Green Reaper. En äkta Green Reaper. Flytta det alltid på sätt. Och sen var det här. Varför har jag andan? Jag gör det ibland. Sen, jag vet inte varför. Ibland blir jag typ spänn. Hur har du byggt de här tunnarna? Jag vet. Fel. Alltså.
kära Youtube, det här är en riktigt bra kompis, han som står framför mig nu. Han kan man alltid lita på. Och jag är alltid rolig med honom också. Eller jag är alltid roligt tillsammans med honom. Så jag vill bara säga att han är en väldigt schysst kompis. Och den enda polikan som jag har känt ett bra tal. Otto har känt i något halvår sedan. Men Nicke har känt sedan jag var liten. Och han är väldigt schysst. Så om ni vill, eller om ni kan någon gång bli känd, så är Nicke ni ska ringa till. Om ni vill komma in, för att han är alltid schysst. Jag kan ringa till mig också och Otto och köra de flesta. Men jag tror att Nicke är ganska rolig att prata med. För han skjuter filar överallt. Ja, men visst är andra också roliga att prata med. Men Nicke lite speciell som man ska säga. Hör upp! Nej! Han tog mina saker här. Åh, jäveln.